Hej allesammans och välkomna till en ny video här på min kanal. Idag ska vi öppna den här helt enorma lådan som jag kommer sätta ner nu med sommarkläder ifrån H&M. Alla produkter kommer vara länkade där nere om ni är sugna på någonting. Jag ska försöka fälla in vilken storlek etc. Men har ni några frågor så lämna dem där nere. Jag skulle också jättegärna uppskatta att ni säger era åsikter. Jag har pratat om det förut, jag är inte känslig. Jag tycker att kläder är kul, men jag har också väldigt svårt att veta vad jag tycker om och kan ha lite dåligt självförtroende i kläder. Men jag vill börja ha mer fina kläder, men som också passar mig. Så lämna jättegärna era åsikter där nere. Och ni fick rösta på ett tag sedan från på internet vart ni ville se, eller på min Instagram, vad ni ville se för sida. Och nu sa ni H&M. Och det är en sån här kartong alltså, full med saker. Och jag tänker att vi direkt hoppar in och testar det. Jag har som ni ser ett par cykelbyxor på mig bara, för att det är ganska mycket klänningar här i. Och jag tänker att vi bara dyker in vad det är. Jag har bara tagit på mig mjukiskläder för att ni ska se. Ni kommer också se min schyssta bränna jag fått här, som jag inte riktigt vet hur jag har fått, för att jag har använt solskydd slaviskt. Men låt oss hoppa in i första plagget. Det här är första klänningen, jag hoppas att ni ser den. Den är nästan lite stor tror jag. Det här var, jag ska titta innan så jag kan säga det när vi pratar, men det här är 3XL. Just den här färgen fanns inte i mindre tror jag, när jag så, och ni ser den är väldigt stor. Jag tror att jag kommer uppleva den här som lite stor. Kanske kan jag sätta ett bälte i midjan. Undrar om jag har något här bakom som jag kan testa med. Det hade jag. Titta bakom min lilla spegel. Men frågan är om jag kommer använda det då. Det här är ett skärpbart som jag tror jag köpt på Lindex tror jag. Jag kommer faktiskt inte riktigt ihåg nu. Men frågan är, ja, så där kanske man kan ha det. Jag vet faktiskt, det var väl ganska fint, eller? Med ett litet skärp till. Jag tyckte det var ganska fint. Jag gillar i alla fall verkligen materialet. Det är som en lite tjockare t-shirt. Och jag gillar verkligen färgen. Vad tyckte ni om det här? Jag tror verkligen att jag skulle komma med det här. Kanske behöva köpa ett skärp eller två till. För jag tror att det här är det enda skärpet jag har som jag tycker om. Så jag kanske behöver beställa något bra skärp. Så har ni något bra tips? Men jag tyckte den var fin. Jag tror att jag har en till sån här i en annan färg också. Okej, så här är nästa. Den här är inte riktigt likadan. Den har lite högre slits så. Också 3XL och som ni ser är den ganska, alltså den är ganska mycket mindre eller större än vad jag är. Jag tror att jag hade tyckt om en 2XL här också. Men frågan är om det är samma sak här, om jag kan ha ett skärp till. Men frågan är om det är flera saker som är för stort, så kan jag ju alltid beställa om det. Jag kan ju titta om det är någonting jag gillar. Men den här färgen var ju också väldigt fin. Den här går ju definitivt att ha skärp till. Det här var ännu finare med skärp tycker jag. Jag kanske borde ha lite såna här flowiga klänningar. Det är ju så himla bekvämt. Och det här är någonting som jag verkligen känner mig snygg i. Jag kan också med gott samvete ha cykelbyxorna. Ni vet, när man är överviktig som jag är, alltså hur mycket jag än försöker så får jag ont här. Jag har försökt att härda det, jag har försökt att använda diverse såna här balms och så. Och jag har några som funkar helt ok och bra. Men i slutändan så är det skönast med cykelbyxor. Så jag vill gärna att det ska funka med cykelbyxor. Nu är de här i längsta laget, jag behöver inte ha så långa, utan de kan vara en ganska bra bit högre upp för att det ska funka. Men åh, jag gillar de här i alla fall jättemycket. Men jag hade definitivt kunnat gå ner i en storlek, kanske till och med två beroende på hur stor skillnad det är. Men jättefina, och de var väldigt billiga de här. Så det känns jättekul. Kul med en annan färg än bara svart också. Det är det här som blir lite knivigt. Jag ska försöka få i den här öglan här på egen hand. Det skulle jag ha gjort innan jag satte på mig den. Det här är också en 3XL. Och jag kunde antagligen ha haft en 2XL också. Men jag har så tjocka armar. Och det hade jag kunnat räkna ut på de andra då som inte har en ärm. Men fan vad det här var svårt. Och det här var en hel science att få på de här. Men då blir det liksom oftast att de är för tajta där. Men det är inte problemet här. Nu ska vi se så att jag får tillbaka en midja. Den här var ju jättefin. Det här är nu när den är helt stängd då. Den är också väldigt lång men inte riktigt till fötterna.
Fint mönster, alltså den här är så fin. Jag kommer nog inte ha den så här stängd. Men jag har inte en så bra BH, eller jag älskar den här BH:n. Men det är en sån här typ mer mjukis BH. Men bara så kanske. Bara så att det liksom fladdar till lite grann. Men den här var så fin. Och så himla bekväm. Den här kommer jag älska ta på mig. Jag känner mig inte liksom, jag kan springa i den här, jag kan röra mig. Det är plenty liksom av rum överallt. Den här var jättefin tycker jag. Jag gillar också färgen väldigt mycket. Jag hade säkert kunnat ha en storlek mindre. Men i den här så föredrar jag den här storleken. I must say. This one was really good. Och typ, vad ska man säga, mönstret är, här är min ögonlook, I really like it. Om ni undrar vad det är för video sen förresten, så har jag spelat in en testar smink från Shein, och den kommer på kanalen något framöver. Men det är typ lite som en hybrid mellan blommor kanske, det är nog blommor, men det ser också ut som lite djurprint som jag verkligen tycker om. Nu ska jag ta med den. Okej, det här är en skjortklänning slash kaftan, så den här ska liksom vara flowy liksom. Det här är också en 3XL. Och I fucking love it. Alltså, jag vet att jag inte sa att jag skulle köpa så mycket svart. Det har jag givetvis gjort ändå, fast jag försöker. Superfina ärmar som är lite puffiga utan att vara för puffiga. Och en skön liksom skjorta. Och den är otroligt flowy och skön. Den här är bara, jag ser tjock ut, absolut, 100%. Den är inte så smickrande liksom, jag får ingen midja, ingenting. Men jag känner mig skitsnygg i en sån här. Och man kan ha kanske, nu är inte jag så smyckig, men man kan ha ett större smycke till. Man kan ha mycket makeup, man kan locka håret. Jag kan ha min solhatt, jag flyttade den hängde här nyss. Jag kan bara leva life för den här, och kolla hur stor den är. Wow! Ja, men jag älskar den här. Och tyget är typ, jag vet inte om ni kommer se texturen. Men nej, jag tror inte att ni kommer det, men det är som små pluppar, eller vad man ska säga. Alltså den liksom, ja, nej jag vet inte. Och så är det lite så här, det är ett väldigt skittyg, ett väldigt stumt tyg. Så jag hade nog inte kunnat ha en mindre för armarnas skull, skulle jag säga. Utan jag hade nog behövt den här just för att, grejen med min kroppsform är att väldigt mycket plus size kläder är gjorda för en väldigt stor byst, jag har ingen, eller väldigt stor rumpa, jag har ingen. Utan jag har bara en stor mage och breda lår och stora vader. Och den kombinationen blir liksom inte så bra när man kollar plus size. För att oftast när folk är större så har man ofta större tuttar. Jag tjatar om det här nästan varje haul och det har inte jag. Och det är helt okej, så det är sällan som jag tycker att de är så nice. Men den här var så fin, och här nere har den, jag tror att ni ser lite där i spegeln. Det är som en liten liten slits bara, som gör att det inte blir ett lakan hela vägen. I love it! Den här är bäst hittills, ja. Okej, nu har inte jag någon tröja på mig under. Oh my god. Alltså, vi hade världens diskussion i min gruppchatt som jag är med mina vänner. Och i Clubhouse när vi pratade om, när vi shoppade de här kläderna med Josefin. Om hängselbyxor är snyggt eller inte. Obviously så ska man ju ha en tröja. Alltså rent krasst behöver jag väl inte det. Men jag kommer ha en tröja under, inte bara BH. Men alltså, jag känner mig så 1000% snygg. De är en bra längd, de är liksom inte riktigt hela vägen ner. Det är ett sånt här typ linne tyg eller vad man ska säga. Vi ska se, det här var i storlek 3XL också. Och här kommer vi till grejen då, att jag är ganska stor här. Och allt ser ut som att jag har bara skärt upp så här. Och det är så gött att det inte är så. De här är så bra, det här kommer, jag kommer leva i de här i sommar. Alltså, jag kommer leva i de här. Det här blir så bra, jag skulle ha tagit på mig den vita toppen som jag hade i början. Men alltså, holy schmoly. Och det är så fint här. Jag gillar benen, jag känner mig, det är fickor. Det här är typ som mina favoritbyxdressar som jag nu har behövt slänga. Och livet bara i samma liksom, jag kan inte beskriva det mer. Jag älskar den här. Den här är så jävla bra. Den här är allting som jag ville att den skulle vara. Alltså nu får någonting börja vara dåligt. För att jag kan inte behålla allting. Eller det hade jag inte tänkt. Det här är en in... Åh, jag önskar att det hade varit fickor. Det här är en lite tjockare. Tänk typ tjocktröjtyg. Perfekt längd återigen. Det är liksom precis här nedanför styckelbyxorna, om jag bara drar upp dem lite liksom. Den har en inbyggd rem i den här som är jätteskön. Ger mig en midja.
Alltså, säg att jag ser cool ut utan att säga att jag ser cool ut. This is it. Jag vet inte hur många plagg som jag har öppnat vid det här laget, men jävlar vad mycket fint. Jag känner mig cool, snygg. De där byxorna ska jag på mig imorgon. I'm very excited. Det är riktigt bra hittills. Det är löjligt bra hittills. Men som den här är grå, den är inte svart. I love it. Den här blir perfekt när det är lite kallare sommardagar, typ som idag. Nu har regnet kommit en sväng. Eller om man typ ska bort på kvällen. Tänk om man kan få gå ut med den här på krogen i sommar. Kan jag få mitt vaccin, snälla? Det här var ju då den som var samma som den första, och det var också i 3XL. Jag kan definitivt sätta i midjan. Jag tror jag måste köpa något mer skärp så att jag inte alltid har samma. Men det går definitivt, jag älskar färgen. Jag måste lära mig. Jag har blivit upp liksom dunkad hela mitt liv att bara för att jag är tjock så måste jag ha svart, grått, brunt, mer svart. Jag bara, I'm wearing this all summer. Och jag har nog inte visat det, eller jag har inte visat det. Jag ska se här i min kaoslåda. Jag köpte de här, eller jag köpte egentligen mer, men det här var det enda jag behöll ifrån Bubble Room och Alexandra Nilsson. Och de skulle passa perfekt, de här cykelbyxorna till den här, vi får se. Men jättefint, jag behöver inte visa med skärpet, för ni såg ju den första. Superfin, I love it. I will keep it. Okej, det här är som en jättetunn, vad ska man säga, klänning. Och på innersidan så är det en tunnare klänning. Alltså det är som en liten innerklänning. Och snälla, please, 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 I look gorgeous. Oh, jag har kommit in i någon confidence runda nu. Fy fan vad snygg. I love it. Den här fanns i fler färger när jag beställde. Nu önskar jag att jag skulle ha beställt fler. Det här var bara 2XL. Men det hade jag kunnat ha på typ allting, tror jag. Det var bara att jag antar att jag är så van vid att saker var så litet, så då tog jag en storlek till. Jag hade klarat med det, men alltså den här. Så fin. Så fin. I love it. I will use it a lot. Allt det här kommer jag använda så mycket. Jag älskar allt. Meatballs. Snälla, en till. Det här, min vän Josefin, hon tittar på det här nu, jag vet det. Hon kommer att smälla av, för det var hon som typ hjälpte mig att handla, eller vad man ska säga, det var vi som satt och pratade när vi handlade det här. Och hon kommer att dö, för det är så mycket som är fint. Det här är en marineblå linne. Det står linneblend, så det är något fancy. Lite sticksigt, eller vad man säger, men jag är helt övertygad om att den mjukar upp sig. Känner mig som en 12 av 8 möjliga. Alltså, amazeballs. Jag älskar den här också. Perfekt längd, alltså allting är perfekt längd. Jag hatar när det blir för kort. Vet ni, jag är ute och hämtar en hund, eller plockar bajs med hundpåsen liksom och så, så måste jag kunna böja mig det. Jag hatar att vara obekväm. Den här är så fin. Och den här är nog jävligt skön i sommar, för att den är inte alls tjock. Den här kommer nog igenom mycket liksom luft. Och jag älskar de långa armarna, så att jag kan gömma mig lite för solen. För jag är ju solens värsta fiende. Jag är ju så rädd att få solskador i mitt liv. I don't want cancer, bitch. I love it. Nu, det sista jag har är ett par byxor som jag inte tror att jag kommer kunna ha, men jag ska ha chans ändå. Och då ska jag hitta den där vita tröjan som jag hade i början, så att vi har någonting till byxorna. Det är inte så ofta som jag har byxor och BH bara på mig. Eller ja, här hemma i och för sig. Ja, du drar på trisserna. Vi får åka och köpa en triss efter den här. De är perfekta. Möjligtvis lite, alltså jag har gott och väl, nu ska vi se här, gott och väl plats här. Alltså det finns mer än plenty. För det vill ändå att de ska sitta åt, så att de sitter uppe. Och jeans mjuknar ju upp, det måste de ju göra. Nu vet inte jag hur jag ska kunna visa er det här. Ser ni i spegeln eller? Om jag går bort. Men de är precis som jag ville. Alltså ni har ju informerat mig om att skinny jeans är inte längre en grej. Det är bara 90-talisterna som vill leva någon skinny jeans grejer. Och jag bara, joho, vad vet nu va? Det är det jag är uppväxt på. Men ni har sagt mom jeans. Och de är sjukt sköna. Rumpan ser bra ut, tror jag. I like it, I think.
De är slappa liksom. Jag tror att jag kan vika upp dem om jag vill ha mer en ankle. Vilket jag tycker om. Jag kan röra mig i dem. Fan hörni, jag får gå och köpa en trissen. Så här kan jag inte ha det. Det här är så bra. Men vad tycker ni om jeans? Jag förstår att ni inte ser hela vägen. Hoppas att ni ser lite mer i spegeln. Men alltså de är jättefina. I really like them. Jag kommer att länka allting som jag pratat om nere i min beskrivningsbox. Jag hoppas att ni tyckte om den här haulen. Jag vet att jag har gjort ganska mycket hauls. Men jag har alltså rensat ut. Ni förstår inte hur mycket jag har rensat ut i mitt hem. Och jag har inte köpt några kläder till mig själv. Förutom haulsen ni har sett på kanalen de sista 5 åren. Så det är verkligen tid att jag undrar mig lite nya kläder. Så! Tack för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att lämna alla era kommentarer om kläderna här nere. Tack för att ni tittade. Och så syns vi igen snart. Prenumerera, tryck tummen upp. Bye!